och välkomna till en ny video. I den här tänkte jag vlogga för att det är skolavslutning. Alltså det är så konstigt. Det är onsdag och ja, den 12 juni. Så ni får följa med mig när jag liksom ska fixa mig och så. Och det är så bra för att jag tog hål i öronen för exakt 2 veckor sedan. Så idag så får jag byta öringen. De är liksom mina grundöringen, de är ju så här bara vanliga silver pärlor, eller vad man ska säga. Och nu kommer jag kunna ha typ så här lite större rosa så här ringar och grejer. Och det ska bli jättekul. Och jag tänkte bara visa en grej. Alla som tycker den här grejen jag ska visa snart är fin, som jag har ritat, jag säger snart på det här, like den här videon. Alla som tycker den är ful kommenterar. Och alla som tycker att den är assnygg följer. Den här ritade jag idag i skolan. Det är marshmallow-skinnet. Ja. Så. Men jag kommer tillbaka när jag ska börja typ byta om. Men jag kan visa min första outfit. Eller den jag har nu. Det är den här vanliga korta prickiga strumpor, de här byxorna och den här tröjan. Och under har jag den här t-shirten. Men ja, vi syns då. Så jag kommer göra så här. Och när jag gör så, så kommer jag vara ombytt. Så ställer vi mot den här väggen. Nu syns vi. Så, nu har jag fixat mig. Jag har den här blomkransen. Den tossar rosa. Den här klänningen. Och jag ska snart, eller till 6 börjar det. Oh, just det, jag glömde säga, jag har de här ögonen också. 6 så har vi avslutningen. Och 6:10 ska vi typ så här ha möte, eller så här träffas innan. För att, ja, man brukar det. Men vi syns när jag typ ska dit i bilen eller så. Så hejdå! Hej, förlåt, det låter jättemycket säkert. Men vet du, jag kunde inte filma något i bilen för att andra var där. Men ja, vi ska skolan och slutning nu och jag har mött några kompisar. Så ni kommer tyvärr inte se mig sjunga för att pappa och mamma kommer inte kunna komma. Så, ja. Men vi syns efter och önskar mig lycka till. Hejdå! Nu har jag kommit hem. Jag filmade, som sagt jag sa, jag kan inte filma när jag sjunger eftersom att mamma inte var där, eller min pappa. Så, ja. Men av lärarna på slutet så fick vi en lapp där det står våra namn och sen så här att vi är snälla, roliga, smarta. Ja, vi har fått klubba hemma. Och sen så fick vi 2 stycken geléhjärtan. Men förlåt, den här vloggen blev också lite kort och inte jättebra. Men jag hoppas ändå det är okej. Så syns vi nästa. Hejdå!